tidigare, och kanske är det här en liten fingervisning. I det åttonde hitet så har vi hemmaåkaren Peter Nalin, Tony Rickardsson, Claes Ivarsson och Christer Karlsson. Peter Nalin från Smederna, han var trea förra året i SM-finalen. Och det är Conny Ivarsson som väl tar täten, men kommer väldigt långt ut där. Och men han klarar det där. Peter Nalin attackerar. Nu ska vi se om Peter kan komma förbi där ute. Det gör han inte. Då väljer han innerspår istället. Men Conny Ivarsson från Vetlanda låser till före Peter Nalin. På den tredje platsen Christer Karlsson och då Tony Rickardsson. Så det måste ha hänt någonting med. Conny Ivarsson fortfarande först. Men nu attackerar hemmaåkaren Peter Nalin. Ska vi se om han här borta i... Det gör han, ja. Han får bättre fäste i ingången till målrakan och går förbi Conny Ivarsson. Och där visar han då att han får 3 poäng. Thomas Karlsson får 2, Christer Karlsson 1 och Tony Rickardsson 0 poäng. Och då är den andra omgången slut. Vi har 2 fullpoängare, nämligen Mikael Blixt och Peter Karlsson. Peter Nalin har tagit 5 poäng. Per Jonsson